Hej allesammans, god morgon! Det var så länge sedan jag vloggade. Och idag ska jag göra just det, jag ska vlogga. Så ni ska få följa med en helt vanlig dag i mitt hem. Nu står jag här i mitt kök, det är lite stökigt, inte så farligt. Jag sa det till Fredrik igår när jag sa att jag skulle vlogga, att det enda jag gör i mina vloggar är att städa. Och då blev jag påmind av en kommentar en gång som skrev: gud, du bara städar i dina vloggar. Och då var det någon annan som skrev: sluta och städa inte bara och stöka ner också. Och jag tyckte det är så himla roligt. Jag tänker på det ofta när jag tänker på mitt stök. Nu står jag i alla fall och ska göra mig en kopp te. Fredrik sitter i vardagsrummet och de har konferens på jobbet. Så Fredrik är hemma och han kommer vara med, men han jobbar nu några timmar. Så jag ska bara göra en kopp te. För som inte vet, jag har varit sjuk jättelänge. Jag är pigg nu, jag är helt frisk, jag mår bra. Men slemmet morgontid är otroligt, i typ en timme innan jag sen inte ser spåret av det under dagen. Så jag ska göra en kopp te och bara lösa upp det lite grann innan jag tar på mig bara mjukiskläder och går ut med vovven. Okej, jag ska bara sätta mig i, alltså det här rummet, ni kommer att dö, kolla hur det ser ut här inne. Kolla kalenderberget, det där tar vi senare. Men, nu ska jag äta med en sån jävla prickig korvmacka. Dricka mitt te, svara på lite mail, sen ska jag gå och duscha. Och, it's gonna be a good day, tror jag. Men jag ska gå och duscha, jag har precis borstat igenom mitt hår så att det inte, vad heter det, knutar sig i duschen. Den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Löwengrip. Jag älskar ju Löwengrip, jag tycker att de har sjukt bra produkter. Jag har gjort flera betalda reklamsamarbeten tillsammans med Löwengrip tidigare, och det ska vi göra även idag. Och jag har pratat om dem så mycket även på ett personligt plan. Löwengrip gör ju några, enligt mig, av marknadens, om inte marknadens bästa shampoo och balsam i den här prisklassen. Otroligt prisvärda, finns någonting definitivt för alla. Och jag har använt lite och testat lite olika. Det här har nog blivit min absoluta favoritserie som vi ska prata om idag. Och anledningen till varför vi ska prata om just den här serien idag, det är för att de har en nyhet i den här serien. Men jag tror att den här, eller jo, jag tror nog ändå att Volumizing är min absoluta favorit shampoo och balsam ifrån Löwengrip. De är snygga, de är bra och som sagt, det finns någonting för alla. Men när man använder ett volymgivande shampoo som det här är, för det är ett ganska lätt, väldigt rengörande shampoo som verkligen ger mitt hår mycket volym, så kan det också bli, jag som har, som ni ser, ganska torrt hår för att jag är så himla blonderad här, jag kan uppleva att jag ibland behöver lite mer hjälp. Och det har nu då äntligen Löwengrip fixat. Det här är deras Volumizing Hair Mask, och det här är den andra tuben. Tredje, nej, ja, det här är den andra tuben, den här är halvslut ungefär, som jag använder, och den är ljuvlig. Alltså den är så himla trevlig. Jag ska prata mer om de här produkterna om en liten stund, men det här är verkligen en återfuktande produkt som inte tynger ner mitt hår, vilket jag älskar. Alltså jag har väldigt lätt att få oljigt hår, nu är det några dagar sedan jag tvättade håret, men jag har väldigt lätt att få oljigt hår och tynger ner mitt hår väldigt lätt. Så jag älskar de här volumizing-produkterna. Så det är definitivt höstens lilla nyhet ifrån Löwengrip. Det är inte allt, jag ska prata om dem mer, men jag ska gå och duscha först, så kan vi prata medan jag stylar mitt hår. Löwengrip har också släppt en ny doft på deras torrshampoo. Och ni har säkert sett den här doften hos mig förut, jag älskar den här doften. Det är caramel och cream, sorry. Doften, och den är söt, god, älskar den. Men nu har de släppt en soft breeze och bergamot doft. Och Löwengrip har ju flera typer av torrschampo. De har det vanliga torrschampot som är både volymgivande, man får lite textur, väldigt härligt, och såklart suger upp oljan. Sen har de då den här light dry shampoo, och den har mindre textur, mindre volym, men ger samma rena känsla i håret. Den ger verkligen en ren känsla. Och den här doften fick vi testa i ett sånt här litet labbprov. Alltså jag tror att det var i slutet av förra året eller väldigt tidigt i år. Och den är så, alltså den är så god och den är så fräsch. Och jag kan ju inte leva utan torrshampoo. Älskar Löwengrips shampoo så jäkla bra. Just nu så är det 25% på allting från Löwengrip på Åhléns.
Och jag lämnar en länk här nedanför. Som sagt, 25% på allting. Även hudvården och stylingen och resten av hårprodukterna. You name it. Och I'm very excited about it. Alltså jag tycker ju att Lövengrip är ett sjukt bra märke. Men nu ska jag hoppa in i duschen. Så pratar vi om det här lite mer när jag sen går och stylar mig. Nu har jag satt mig in i mitt sminkrum som är helt kaos för den här årstiden alltså. Gud det var så skönt att duscha. Så att alltså jag kan verkligen säga det. Volumizing shampoo conditioner och det nya tillskottet masken alltså. Det är sjukt bra och som sagt det finns serier för typ alla. Jag har testat de flesta serierna. Inte riktigt alla men de flesta och... Thickening-serien är ju en av mina absoluta favoriter också. Ger håret så mycket body och så mycket Men jag gillar den här volymgivande efter att jag har ändrat mitt hår så himla mycket sista året eller så. Så jag älskar det, jättebra. Jag ska föna håret lite, jag har redan lagt i Lövengrips värmeskydd. Den rosa flaskan och ska nu föna det lite. Så nu har jag fönat det klart och ni ser ju för det första vilken fantastisk lyster. Alltså det enda jag har gjort nu, jag har inte använt en borste ingenting utan jag har bara så här för att torka det supersnabbt liksom. Jag älskar hur mitt hår ser ut, hur det känns. Det är liksom inte för glansigt och strä, eller jag vet inte, glansigt och liksom lent som gör att jag inte kan styla det. Och det är inte... matt och tråkigt liksom. Plus att ni ser att jag får mycket av det här liksom bounceet. Och det tycker jag verkligen är tack vare volymserien. Så level up volumizing shampoo, conditioner och mask. Love it. Alltså så jädrans bra alltså. Alltså jag kan inte säga det med ord nog hur mycket jag tycker om dem. Och Lövengrip gör ju helt sjukt bra grejer alltså. Jag tänkte att jag skulle styla mitt hår lite grann. Jag tänkte inte sminka mig idag. Min hud är lite... upprörd fortfarande efter att jag har varit förkyld så himla länge. Du vet man har varit och du vet snytit sig mycket och mina eksem runt munnen har varit lite igång. Du vet för att man har varit så torr och så. Så jag tänkte att jag skulle låta huden vila lite idag. Men huden känns ju ändå sjukt snygg med tanke på den här hudvården gör ju mig very sexy. Dock så är jag lite svettig nu då för jag är varm. Men det löser sig. Så jag tror att jag ska locka håret lite grann ändå. Jag tog fram min locktång här. Och jag har startat den. Jag tänkte att jag skulle locka håret lite grann inför dagens bravader. Men jag kan verkligen rekommendera höstnyheterna ifrån Lövengrip. Nu har jag lockat håret, jag är så varm. Okej, torrschampo alltså. Två varianter, vi tar de nya såklart, nya doften. Två varianter, en för textur och en inte för textur. När använder jag vilken? Den, och med textur menar jag typ volym eller att det ger lite gritt i håret om ni tänker. Ett torrschampo utan textur, det enda som den gör är att göra att håret ser och känns renare liksom. Och... jag använder alltid torrschampo på natten för att hålla borta mina oljor. Jag har en väldigt, väldigt oljig hårbotten och blir väldigt oljig väldigt snabbt. Jag blir väldigt mycket mindre snabbt det med volumizing och thickening. Det har jag verkligen märkt att mitt hår håller sig fräscht mycket, mycket, mycket längre. Men jag gillar alltså att använda ett utan textur när jag då typ ska gå och sova lite och så. Det betyder inte att jag sprayar hela fullt utan bara lite, lite grann så att det håller borta typ över natten och så. Men en sån här med textur då, som deras Good to Go Dry Shampoo. När jag har stylat håret, det, lockarna är typ kalla, inte kanske 100% än. Då brukar jag lyfta på det lite och köra. Jag hoppas att ni ser vart jag gör. Det är såklart i hårbotten, men också lite, åh, den här luktar så gott. Den är så fräsch, verkligen. Men det är liksom lite på underhåret eller vad man ska säga. Och det är bara för att mitt hår vill gärna ha lite extra textur. Annars så faller lockarna ur på mig. Och det kan man få på lite olika sätt. Men jag tycker att ett torrschampo är det lättaste sättet. Så jag brukar helt enkelt bara spruta lite här och var. Och lite extra i luggen. För att jag är ju där och pillar mest och så. Med det sagt ska jag låta lockarna kallna helt innan jag borstar ut dem. Och jag kan borsta ut dem både med... fingrarna eller så. Men jag tycker verkligen, som sagt, 25% på alla produkter från Lövengrip.
På Åhléns. Jag lämnar länken nedanför som ni jättegärna får gå vid om det är så att ni är sugna på att handla. Men är det någonting som jag tycker att ni ska kika på extra mycket? Stylingprodukterna ni ser, jag har en hög till här uppe som jag använder typ varje dag. Stylingprodukterna är fantastiska, men schampon och balsamet är som sagt för prisklassen något utav det absolut bästa som finns på marknaden tycker jag. Jag tror jag ska sätta upp min lugg lite idag nu när jag tänker efter. För ni får vara med senare idag sen vad vi ska göra, hitta på, men jag tror att jag kommer bli lite varm. Okej, nu är jag färdig i alla fall så att jag känner mig lite representabel. Hej Fredrik. Hej Fredrik. Hej. Här inne är det lite stökigt, men alltså det är ju mitt liv. Jag har ju precis duschat här med så det är också lite blött. Okej, det som är grejen här inne då, att jag har ju nyligen nått 100K. Yay. Hej. Och du får börja nu Fredrik, jag ska bara förklara för dem. Mm. För att fira det så har jag bestämt att jag ska köpa mig ett större, eller snarare ett högre badkar. För att just nu så sitter ju jag bara typ med vatten upp till höfterna typ, eller lite upp på magen typ. Och jag har då bestämt mig för att jag redan valt ett på Bauhaus. Men det här badrummet som ni kanske har sett innan, alltså det är ju inte så... nu är det lite stökigt. Det är inte så supervackert, men det ska renoveras, eller vad man ska säga. Vad heter det? Stambytas. Om typ 2 år eller Fredrik? Ja, typ två år. Så det är liksom ingen idé eller lönt eller så att göra någonting med det här badrummet. Men om Fredrik drar ut det där lådan lite grann. Visa lite så här. Ja, du har inte bryta av den helt. De är helt så. Och det här fina skåpet då. Jag har ju visat, oh, tappa inte kameran. Jag har ju visat förut, men det här sitter liksom, ser ni? Och nu ska vi byta ut de här grejerna också. Det blir liksom inte världens största projekt, men vi ska byta ut skåpet och badkaret. Och lite sugna på att måla här ju, eller hur Fredrik? Ja, precis. Måla väggen, ovanför kaklet ja. Ja. Grönt. Hela rummet. För att matcha. Alltså typ för att förhöja det gröna. Snarare än att det bara är så. Ja. Men jag menar det är ju... Frågan, varför har man satt skåpet så här? Varför har man inte flyttat det längre upp? Förstår du? Varför har man inte satt det ordentligt? Dricker lite Troca Zero. Jag ska bara... Alltså jag måste ju också då... Även om jag vloggar en hel dag så här och tänker att åh, vad jag jobbar och vad roligt och vi skapar content och det blir jättebra. Så betyder det att jag fortfarande måste typ redigera, svara på mejl och så. Så nu ska jag sitta och göra det en liten stund innan vi ska åka bara. Fredrik sitter som sagt i möten egentligen hela förmiddagen. Klockan är 11:30 just nu. Och han ska få bara göra klart det viktigaste innan vi ska åka till Bauhaus. Sen väntar jag på några leveranser och jag har ett möte i eftermiddag. Jag kan ju då inte spela in när jag spelar upp det. För det tillåter ju inte YouTube strikes liksom. Men Midnights av Taylor Swift. My goodness. Matti, är för mig? Hallå. Hej med Matti. Hej. Ska du följa med oss ut? Jag tror det faktiskt. Nu ska vi göra oss i ordning och gå. Ska vi ta med återvinningen kanske Fredrik? Ja men det gör vi. Välkommen till vårat soprum. Fredrik ska slänga vår återvinning bara. Det är egentligen inte alls mycket återvinning. De där är inte ihopslagna. Så det, jag bara la det i en hög. Så vi ska bara göra det nu så ska vi åka sen. Harley tycker att det luktar gott här inne. Eller hur Harley? Okej, nu är vi inne på Bauhaus. Åh, den var ju fint. Det är typ ett sånt där vi har nu ju. En sån skåp ju under. Och jag sa det till Fredrik när vi pratade om detta. Alltså vi har ju varit och tittat då. För vi har ju som sagt redan valt ut badkaret. För först hade vi bara tänkt att byta badkaret. Då har vi redan varit och tittat på det. Då sa jag det att... för det första så tyckte jag att vi skulle byta ut lite mer då. Men då sa jag att jag vill ha skåp istället för lådor under handfatet. Här är den som vi ska köpa. Så här ser alltså badkaret ut. Kan inte du sätta dig Fredrik? Nu ska min Fredrik få visa. Smidig som ni ser så sitter man liksom mycket, för det första så är den mycket bredare om ni tänker. Brukar du sitta dina höfter åt kanten typ när du sitter i ett vanligt badkar? Alltså så, det gör du ju inte nu. Du har ju massor nu liksom. Jag har också varit i den här. Och den är framförallt då mycket högre. Vatten, ja.
visst det. Och jag har ju vatten bara som sagt upp till höfterna nu, typ max. Men jag ska gå hit bort för att vi hittade ett annat först, men den får inte vi in i våra badrum. Och det är den här. Den hade vi tänkt att köpa först. Och sen så insåg vi när vi stod och mätte här inne på Bauhaus att den inte kommer att, alltså vi får inte in den i våran hall för att komma in i badrummet. Så det är synd, för den här är ännu bredare på den här sidan. Och högre, eller hur Fredrik? Ja. Jag tyckte ju då typ någonting sånt här. Det här är ju skåp. Kan du öppna det där Fredrik så de får se? Alltså det är ju inte så stort, men jag tror, alltså vi kan ju inte använda lådorna så himla mycket ändå. Så att jag tror att ett sånt där skåp blir mer användbart. Jag har insett att jag behöver flytta, Fredrik. Att vi behöver flytta? Ja. Ja, det får inte plats med de möblerna vi vill ha. Det finns ingenting bra. Alltså det finns, alltså jag vet ju att badrummet, jag vet ju att det var en av de negativa sakerna när vi flyttade in, och vi tycker inte att det var en avgörande grej, och det är det inte. Men jag ville göra bara lite förändringar då om vi ändå ska göra det. Och det här skåpet till exempel är bra, det är lite mindre än det vi har. Men det är lite, det är ganska mycket djupare. Vad sa vi? Fredrik, vi gissade att vi mätte inte det. Men vi tror att vi har, om vi tittar på de andra skåpet, 12. Ja. Alltså djupt. Och det här är 16. Och det gör ju att jag kan ha två rader med saker i badrumsskåpet. Så att även om det här badrumsskåpet är mindre, så alltså på höjd och bredd, eller kanske samma bredd men inte lika högt, så är det ändå djupare, så att jag tror att det kommer bli mer ordning. Whatever, spelar inte kanske rätt stor roll. Men sen så finns det inte då så bra såna här skåp. Det är exakt typ det här vi har hemma, tror vi. Vi tror att det är exakt det här, fast då det här är den nyare varianten. Okej, vi hade tänkt att vi skulle springa in på Ikea, men det blev inte så. Alltså jag har anställt, eller ska, jag vet inte vad man säger, anställa, men skitsamma. En ny redovisningskonsult för mitt företag. Och de ringde precis nu. Och vi bokade om mötet på fredag 10:00. Så därför så ska jag, då blev jag lite så här, jag vill åka hem. Så vi åkte tillbaka, vi hittade lite som såg okej ut. Men vi får väl kika lite mer på nätet. Alltså det här med badrummet är svårt tycker jag, för att som jag sa där inne på Bauhaus, alltså jag vill inte spendera för mycket pengar på någonting som liksom inte, för det första så ska de ju stambyta om 2 år, bara det är ju jätteidiotiskt att byta ut. Men fan, badrummet är katastrof, jag vill göra någonting med det de här 2 åren tills det är dags liksom, vare sig vi bor kvar eller inte. Men vi får se, så nu ska jag vet inte riktigt, vi ska väl gå in, vi får väl fixa någon mat sen också. Nu är vi hemma, husse lagar lite mat, vi... jag vet inte, alltså det jobbar jag med att driva företag jämt är ju att jag måste göra allting själv. Och jag tycker det är så jobbigt att ta tag i saker som, alltså som jag inte är bra på. Och jag är då inte bra på typ bokföring och redovisning och sånt. Och jag har ju som sagt haft en redovisningskonsult hela tiden, och jag har strax en ny liksom. Men det är mycket jobb, och man är ju ständigt rädd att man ska göra fel och så. Men det kommer bli bra. Så ni sitter just nu på min bokföring, men jag ska ta tag i den och göra i ordning den. Så att jag kan, alltså jag kommer inte göra klart idag tror jag, men jag ska göra i ordning den så mycket jag kan idag. Och sen så ska jag då som sagt på möte i övermorgon med den nya firman som förhoppningsvis tar tag i det åt mig. So that makes me happy. Nu är jag trött. Och jag blir lite ångestig, eller mycket ångestig, när det kommer till såna här saker. Det är tufft alltså. Fredrik har lagat mat. Vad blir det? Det blir vietnamesiska tacos. Gott. Ja. Jag är hungrig. Jag gjorde en först. Så här ser den ut. Vad fin den är. Det ska bli gott med mat. Oj, jag var skakad. En liten läsk. Och min mat. Jag äter vid datorn, jag ska fortsätta jobba tänker jag. Medan jag äter, det är standard. Jag älskar att ha lite extra lime så här på toppen. Så det ska jag ha på. Innan jag äter. Okej, för er som inte vet det, nu vet jag klart och jag har jobbat lite och så. Jag ska fortsätta och... Jag håller på att ladda upp videorna till ikväll som, ja, ni har redan fått dem, men kalendervideor på kanalen. För er som har varit med här sedan vi flyttade. Jag och Fredrik har ju bott 3 år i Göteborg. Och, eller 3 år, har vi bott 3 år i Göteborg? Fredrik?
Ja, 3 år i Göteborg. Det lät så konstigt. Och i våras så bestämde vi oss relativt tvärt att flytta tillbaka hit till Kalmar. Jag är uppvuxen utanför Kalmar, bott hela mitt vuxna liv i Kalmar. Och Fredrik har bott här sedan 2000, nu gissar jag, men 2007 eller något sånt. Och det är väldigt länge, så det här är ju hemma liksom. Och vi köpte då den här lägenheten. Det är i samma område som jag och Fredrik bodde i innan vi flyttade till Göteborg. Det är liksom, vi ser vårt gamla hus liksom, vårt gamla lägenhetshus. Och vi trivs jättebra här. Så jag vill bara förtydliga det, för vi pratade ju tidigare när vi var på Bauhaus, du vet lite om, du vet, så att vi skulle vilja flytta hus och så. Och det här rummet, alltså förlåt för kaoset, men ni vet att jag censurerar ingenting. Det här är mitt liv, det är bara så. Det här är våra garderober. Just nu så är det full kaos. Ni vet hur mycket jag har jobbat och att organisera min garderob har inte varit prio. Men vi har inte fått vårt förråd än. Våra förråd är skyddsrum. Och i och med hela grejen med Ukraina så är skyddsrummen fortfarande, ah, men man ska vara beredd att tömma dem och sånt. Så vi har inte fått vårt förråd, så vi har alla våra förrådskartonger här. Och som ni ser så är det fruktansvärt katastrof. Och de här är egentligen inte, de här är egentligen inte sorterade. En del saker liksom kanske typ fortfarande ska plockas upp och så. I don't even know. Jag kommer inte ens ihåg vad det är i de här. Och Fredrik har nu köpt nya lådor. 10 stycken tror jag det är. Såna här lite mer rejälare som man kan stapla då på varandra på lite bättre. Så han ska plocka om de lådorna och det ska han göra nu. Och det blir ju spännande. Så det ska han göra nu eftermiddag. Så det blir klart och gjort. Hur tycker du det går, Fredrik? Vad bra. Alltså vi rensade ju vansinnigt mycket grejer när vi flyttade båda gångerna, eller hur? Vi var så duktiga. Men det är, alltså man kan alltid rensa mer alltså. Who needs this much stuff? Vad är du, Ali? Det ska vi inte rensa bort. Nej. Det ska vi klappa ihjäl. Ja, klappa. Det är mamma smutsig. Mamma smutsig. Marcel ringde en sväng så jag tänkte att ni kunde få se hans ansikte. Men kul att prata, Marcel. Vi hörs sen. Puss och kram. Hej, hej. Jag har suttit här jättelänge nu och hållit på med fakturor och allt möjligt vad det är. Fredrik, jag vet inte ens hur det går här ute. Men jo, men Marcel ringde så jag ska, så jag pratat lite med honom. Han har ju bytt jobb så han ska jobba med någonting jättekul, han pratar om det själv. Men i alla fall, åh, med grejer vi har här, Fredrik. Ja. Äger du allt det här? Nej, det är ditt. Halli, sen tycker du att det är mycket mina, aldrig livet. Hården i det här hemmet är Fredrik. Sminkrummet är mitt jobb, Fredrik, det räknas inte. 90% av all annan skräp vi har är Fredrik Hålens. Nyss så ringde Postnord på dörren och bara, hej, vi ska hämta upp en Sephora-påse. Nej. Vi ska komma med en Sephora-påse till mig. Jaha, okej. Då har det blivit fel. Ja, jo, det har det nog blivit, så det. Och jävlar vad kanske är, hunden hoppar på mig. Fredrik låter där ute. Och nu ska jag hoppa in i mitt möte. Vad säger du, Harisen? Någon kopp te, vad säger du? Jag pratar med min kamera. Jaha. Liven, sitter väl inte här och pratar med honom. Jag kommer väl till honom när ni någonting. Okej, mitt under mitt möte, som för övrigt är klart nu, så kom det och ringde på dörren. Bara här, Fredrik. YouTube. Jag är ganska säker på att det här är min 100K-plack. Ni vet den här fantastiskt fina, jag ska sätta den här tror jag, Fredrik, kameran. Den fantastiskt fina placken som man får när man når 100 000 prenumeranter. Jag är ganska säker på att det är den som har kommit. Jag sätter den här, vill du tända i taket, älskling? Absolut. Oj, vad vitt det blev. Oj. Så. Är ni med? Jag tar lilla kniven. Okej, jag är helt skakig. Jag menar, YouTube har inte kommit skicka någonting annat till mig, så det måste ju vara den. Den ser lite liten ut, kartongen. Jag har för mig att de jag har sett öppna såna här, min vän Angelica bland annat, hade ju en live när hennes sån här kom. Och jag har för mig att den var större. Okej, ska vi se du, Fredrik? Okej. Och det är det. How far have you come? Jag har fått ett brev ifrån CEO från YouTube, kolla! Kolla! Ser de någonting? Åh, herregud. Oh my god, I'm so proud of me! Alltså, ursäkta, men hur ska jag kunna jobba
igen idag. Oh my goodness. Okej. Låt oss ta ut den bara. Första gången. Ursäkta, men hur många känner ni som har en sån här? Hur många känner du, Fredrik, som har en sån här? Ingen. Jo, känner Angelica gör du. Okej då, en. Två. Linda Marie känner jag med. Hon har också en. Ja. Jag känner inga fler. Okej, Fredrik har gjort jättefint här inne hittills. Han är snart klar. Han ska bara liksom, han har organiserat klart nu. Han ska bara nu lägga i de sista lådorna så. Han har hittat mina två gosedjur från min barndom. De här två, jag sa det till Fredrik. De här två och min kasse där som är bakom Fredrik nu typ där med mina Harry Potter böcker. That's all I need. Du kan slänga allt annat. Förlåt för mina föräldrar för mina barndomsminnen, but I don't care. Lilla Helga, min älg. Han är inte så sliten, jag trodde att han var mer sliten faktiskt. Och pubjörnen fick jag det året mina föräldrar skilde sig, tror jag. Sen har han varit med sen dess. Men han har legat nedpackade och det får de tyvärr fortsätta göra tills vi bor lite större. Och de kan få en hedersplats. Alltså Fredrik jobbar på. Och jag jobbar på där inne. Jag sitter fortfarande och håller på med Peppers arbete. Gud vad roligt det är att vara influencer. Det är så glamoröst, eller hur Fredrik? Ja, verkligen. Åh, så glamoröst. Så nu ska jag lägga tillbaka lilla Helge och pubjörnen. Alltså han är sliten. Han har varit med förr, ska ni veta. Harley däremot, mitt nuvarande gosedjur, ser inte supernöjd ut Fredrik. Kolla på honom. Han har ingenstans att ligga. Nej, jag förstår att det är det. Och jag jobbar bara, springer runt och hämtar saker och så. Så mig är inte heller något bra. Alice, hur taggad är du på att huset ska ta med dig ut och kissa? Åh, minus 6000 Fredrik. Ja, ungefär så. Ja, han brukar alltså ligga här inne. Jag fick dra ut sängen. Så, kom nu. Kom nu. Det regnar ju inte ens idag. Nej, det är solsken. Det är sol ute idag. Är du? Kom nu. Snälla, hitta en hund som hatar livet lika mycket som Harley. Harley har samma mentalitet som jag hade när jag var i hans ålder och bara, åh, måste vi ha rast utomhus. Skillnaden är då att Harley gör sina behov utomhus och dör liksom om han inte går ut. Så att utmärkt. Skitsur i alla fall, de är på väg ut. Chocker vad jag gör. Jag fick rena fortfarande saker. Det går bra nu. Nu är klockan 16:30. Helvete. Vad tog den här dagen vägen? Klockan är i alla fall 16:30. Jag ska alldeles snart stänga ner datorn. Jag hade tänkt göra massa andra saker idag. Men nu har ju i för sig. Nu har ju i för sig Fredrik hållit på med det här projektet. Så det får väl vara ursäktat. Men ja. Ja, ni tycker ju det är kul när vi inte gör så mycket så. That's fine. Där kommer han. Nu har jag precis jobbat klart för en stund sedan. Jag har hjälpt Fredrik med de sista. Nu är det här klart. Alltså nu då i veckan sen. Fredrik åker och, Fredrik, för er som inte vet, är ju sjöman. Och Fredrik åker och jobbar på lördag morgon. Och då ska jag fixa, alltså nu när han är borta, garderobsidan och det här som är framme. Men nu är liksom, kolla vad fint det blev med lådorna och det. Vad duktig är Fredrik. Mm. Och den här stolen är min makeupartiststol. Alltså den är en barstol. Men den brukar vara hemma hos min mamma. Så den, och jag träffar dem i helgen. Så den ska de ta med. Men annars blir det asbra här inne. Här är då sånt som ska skänkas och slängas. Mest skänkas. Och sen min kompis Amanda flyttar snart. Oj, jag kan inte filma någonting där. Så hon ska ha de flyttlådorna som ändå går att använda. Är sur Alisen? Han är jättesur. Och nu får ni äntligen slå er ner i soffan. Skönt. Nu är det kolmörkt där ute som ni ser. Och jag börjar bli trött. Ska vi äta pizza, ja? Det kan vi göra. Åh, vad jobbigt. Åh, det vill vi göra. Nej, vi slipper laga mat. Åh, nej. Men vi har ju lagat mat en gång idag. Ja. Kan inte begära mer. Jag är trött, okej. Super tired. Och sen så gjorde vi också i ordning lite här inne. Tyvärr är våran lampa sönder här inne, så jag kan inte tända och det är stökigt. Det ser inte ut jävla dritt, men skitsamma. Jag ska plocka upp en låda där sen innan jag går och lägger mig. Men nu tror jag att jag ska börja slappna av. Jag tror inte jag ska göra så jättemycket mer idag än att, eller vad säger du Fredrik, än att spela Candy Crush.
Det är det nya beroendet, hörni. Men ja, men vi ska se vad kvällen blir. Men jag tror att vi snart ska gå och sätta oss i soffan. Ta det lugnt, det har vi förtjänat. 50% utav Halis tid, kanske mer, så ligger han så här. Med bollen. Får mamma den? Får mamma den? Ja, hell no. Jag hade ett mindre psykbryt här hemma nu, som man får ibland. Alltså, jag har varit ganska tydlig med att jag inte alltid har mått bra i perioder. Och, alltså jag blir alltid, alltså jag är ganska, jag är väldigt stresstålig, men ibland så, typ som nu, du vet, jag ska snart ha min mens, jag är lite så här, du vet, hormonerna sprudlar, jag är trött, jag har jobbat väldigt mycket. Ja, men du vet så, när någonting händer då så blir jag ballar. Och jag tycker så synd om Fredrik, för att jag ballar ofta ganska hårt. Inte nödvändigtvis på honom, men han är ju här liksom. Och det är inte alltid så kul. Nu så tog han hunden på en lång promenad, och sen på vägen tillbaka så ska han ta pizza med sig hem till oss. Så vi ska bara sätta oss och titta på någonting på tvn och äta pizza. Jag mår liksom bra, jag är inte ledsen eller så nu. Jag bara, ibland blir jag bara, jag vet inte vad ska jag ta vägen. Ibland vill jag bara slita av med allt och bara orka inte en minut till. Så that's me. Hoppas att ni har haft en rolig dag och en rolig vlogg ändå. Jag har haft en bra dag ändå, måste jag säga. Fått väldigt mycket gjort, vilket gör mig glad. Ja, nej, men låt oss fortsätta. Jag ska snart, innan Fredrik kommer tillbaka, men de skulle som sagt gå på en lång promenad först. Så ska jag tvätta ansiktet, lägga lite hudvård och släppa ut de här små tofsarna och så, tänkte jag. Det blir skönt. Nu skrev Fredrik till mig att de var på väg tillbaka med pizzan. Så jag tänker att jag ska wrapa upp vloggen lite här nu. Men jag pratade ju om det förut när jag höll på med Lövengrip-produkterna. Och som sagt, den här videon är ju betalt reklam som Rabbit tillsammans med Lövengrip. Så brukar jag alltid köra lite torrschampo även kvällstid. Och jag vet att inte alla gör det och alla behöver inte göra det. Men jag tycker om att göra det. Och som sagt, det är lite skillnad på de här dry shampoos och light dry shampoos. Light har ju då typ ingen textur, medans den vanliga torrschampot, om man säger, har det. Så jag brukar köra light då. Och då kör jag då light dry shampoo i soft breeze och bergamot. Sen lyfter jag på mitt hår lite och kör på kronan framförallt av mitt huvud, innan jag sätter upp det för natten. Nu är det en liten stund kvar när jag ska gå och lägga, men jag ska äta och lite så. Så jag sätter inte upp det, men jag bara tar lite grann. Och sätter sedan, nu ska jag tvätta ansiktet, så jag sätter det bara bakhåret. Men annars så sätter jag upp den oftast och sover i en lös liten ban. Så att det sitter hela natten försiktigt på min lilla krona. Men som sagt, det är 25% på alla produkter ifrån Lövengrip hos Åhléns. Jag lämnar en direkt länk nere i min beskrivning. Jag hoppas att ni kikar in det. Lövengrip har ju inte bara supertrevlig hårvård. Alltså hårstylingen är ljuvlig. Alltså jag älskar det. Jag kan verkligen rekommendera att kika in hårsprayerna. Durable Dust är svinbra. Men framförallt så tycker jag också att ni ska snäga lite shampoo och balsam. För Lövengrip och mask givetvis. Lövengrip gör verkligen några utav marknadens absolut bästa shampoo och balsamen, speciellt i prisklassen. Alltså de är så prisvärda, så jävla bra, doftar ljuvligt, de är snygga. Jag har ingenting negativt, och den nya volumizing hairmasken är magnifik. Jag älskar att den återfuktar och gör mitt hår så glansigt och välmående utan att tynga ner det, vilket jag tycker är svårt. Så nu ska jag tvätta mitt ansikte först lite grann. Och när jag har gjort det så går jag faktiskt in med de här. De här är från Lövengrip, det är deras Skin Reboot Exfoliator Pads. Och de kommer i såna här pre-soak pads, som är en jättetrevlig exfoliering. Väldigt snäll och väldigt mild, som jag kör över hela huden. Jag kör över hela huden förutom precis runt ögonen och precis på min mun liksom, där jag har lite tunnare och lite känsligare hud liksom. Men har man lite tåligare hud så kan du säkert köra dem på ett lite större område. Och de här är så jädra bra. Det är en av mina absoluta favoriter från Lövengrip. Och jag gör det ganska enkelt för mig själv idag. Jag kör deras 24 hour cream ifrån Skin Reboot serien. Den gröna serien ifrån Lövengrip är ju ljuvlig. Alltså den är så himla bra. Nattmasken är fantastisk. Men just nu så kör jag Skin Reboot. Och jag tycker att de också funkar så
himla bra. Och perfekt nu ju när det är 25%. Så kika in på Lövengrip. Jag kan också säga det på min Instagram, så tävlar jag också ut alla nyheterna ifrån Lövengrip om ni är sugna på att kika på dem. Hårmasken, torrschampo. Så kika gärna in på min tävling. Jag länkar den också här nedanför om ni är sugna. Nu är jag smörjd och klar, hörni. That luster though. Jag hoppas att ni har gillat dagens vlogg. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Jag kommer vlogga lite mer framöver, absolut. Även om kanalen är skönhetsrelaterad så blir det lite snippets of my life. Ha en jättefin dag, så syns vi igen snart. Hejdå.